Efter 5-5 så ökar Teddy på till 4-0. Målskytten är nummer 11, Emily Conning, assisterad av nummer 24, Angelina Kalin. Yeah!
Där har vi en ny utvisning här efter 7-17 i den andra perioden. Det är Linnes Sassman som utvisas 2 meter skad.
Vi har ytterligare en utvisning för Tälje och det är nummer 14, Jenna Taivaloja. Och det utvisas 2 minuter för felaktigt beträdande av planen. Thank you.
1 minut var av